Conny Allaskog, hur tänker du kring Ingmarie nu där vi står idag? Jag tänker att det är en oerhörd sorg att Ingmarie är borta. Det är en chock för oss alla att hon betyder oerhört mycket om en pionjär, precis som redan har nämnts här på ett mängd olika områden. Och inte minst, jag är ordförande för något som heter Nationell samverkan för psykisk hälsa vid en patientrörelse. Vi har 13 olika medlemsorganisationer på det här området och där har Ingmarie betytt väldigt mycket just det här att lyssna in patientrörelsen. Hon var ju sekreterare för en utredning som heter Ambition och ansvar 2003-2007. Och då samlade hon föreningarna för att vara med för att lyssna in vad tycker patienter och anhöriga, vad tycker de som har egen erfarenhet. Och det blev sedan en standard för väldigt många utredningar. Så att hon har betytt oerhört mycket och en oerhört varm och fin människa. Så att det är ett enormt tomrum hon lämnar efter sig. Mm. Många beskriver ju henne och hyllar henne just för hennes yrke. Åklagaren har ju sagt kring det här att gärningsmannen hade henne som mål. Det var på grund av hennes yrke som hon just var målet. Vad tänker du kring det, Mikael? Ja, den tesen kan väl te sig rimlig med tanke på att hon har varit valt att ha en väldigt publik roll. Och hörts på radion och synts på olika sammanhang. Så att vi får väl se hur det landar, men det låter ju rimligt i och med att hon har valt den publika rollen som hon gjort. Hon var en stark röst i många sammanhang. Hon var ju en stark röst, men samtidigt så kunde hon ju relatera till de starka, som hon sa, ytterkanterna eller de som skriker högst. Jag vet, i ett av de här P1-programmen så beskrev hon sig själv, jag är en radikal mes i mitten. Mm. Och det kan vi ju kanske tycka väl lite komiskt, men det ligger också någonting i den angreppssättet som också beskrevs här precis, att det är det svåra att vara i mitten, att kunna koordinera ytterligheterna, behov, den lilla människans behov kontra de stora systemen och kopplingarna mellan regionalvård, kommunalvård, frivilligverksamheten och de olika typer av patientorganisationer vi nämnde här. Så det, att vara en radikal, det krävs något radikalt att vara i mitten. Och det var väl hennes styrka, precis som sagt, att se det stora och se det lilla.